Ja, jag förmodar att ni kanske redan har sett rapporten och läst den, men den har den här adressen nu. Då har vi skaffat en adress som ska funka många år, www.svenskarnaochinternet.se. Och där finns den ju digitalt då, där kan man ladda ner den som pdf och sen går den rapporten också att beställa som print on demand om man vill ha ett pappersexemplar och, och bläddra i. Ja, jag då som sagt heter Pamela Davidsson och jobbar med statistiken på Internetstiftelsen. Har ni några frågor sen så kan ni ju mejla mig. På min mailadress och på Twitter så heter jag Pampam David. Apropå första användarnamnen så var det Pampam. Det kan man inte stå här när man är så här gammal och säga. Ja. Undersökning svenskan och internet har vi hållit på med sedan år 2000 när Olle Findahl började med den. Nu det här året, då var det 3000 vuxna svenskar som vi frågade. Och det var 500 av dem som hade barn som var mellan 2 och 11 år. Så då fick vi också svar om totalt 800 barn i åldern 2 till 11 år, hur de använde internet via deras föräldrar. Då. Och sen frågade vi 350 ungdomar som är mellan 11 och 15 år, då, och ungefär 100 varje åldersgrupp. Där. Då frågade vi föräldrarna om lov först och sen frågade vi barnen själva, då, de som är 11 till 15 år. Totalt så blev det ju då lite drygt 60, 57 svarade via webben, 43 via telefon. Och det kan man väl säga att ju mer webbsvar man har så är det lite mer tyngre åt internetanvändningen än via telefon. Jag tar en liten översikt först bara om kommunikation. Vad som är våra kommunikationskanaler så är det ju, e-posten lever ju kvar. Det är ju ingen snack om saken, det är 97 som använder e-post. Och det är nästan 70 som gör det dagligen. Så vad som än händer med sociala medier och annat så är fortfarande e-post det vanligaste sättet att kommunicera på internet. Att chatta är också vanligt. Det har ökat mycket. Nästan 8 av 10 då som, som använder någon form av chatt. Och såklart att prata i telefon och videosamtal över internet. Men det är inte så vanligt som en, som en daglig sak att göra. Många gör det, men inte så många som gör det dagligen. Och när det kommer till sociala nätverk så har vi en övergripande fråga som är Hur ofta besöker du sociala nätverk? Så lyder frågan. Och då är det 81 procent av internetanvändarna som säger att de gör det någon gång och 56 procent som säger att de gör det dagligen. Alltså mer än hälften av internetanvändarna i Sverige använder, besöker sociala nätverk varje dag. Och Det är också mer än hälften av befolkningen. Jag glömde kanske säga här i början, men det är 8,5 miljoner svenskar som är 12 år eller äldre och 94 procent som använder internet. Så när jag säger 1 procent här så betyder det ungefär 80 000 personer kan man säga mellan tummen och pekfingret. Största sociala nätverket är ju inte förvånande, det är Facebook. Det är 74 procent som är på Facebook. Det är 53 som är där dagligen. Så mer än hälften av de svenska internetanvändarna är på Facebook dagligen. Sen det här 62 Messenger, det är alltså 62 av Internetanvändarna använder Messenger som grej. Och om man tittar på åldrarna i Facebook, bland Facebookanvändarna, så är det ju fortfarande så att flest, störst andel Facebookanvändare är Bland de, all, de yngsta, eller de nästan yngsta, 16-25-åringarna, alltså ungdomarna, det är där vi hittar flest Facebook-användare. Det är också där vi hittar flest dagliga Facebook-användare med 76 procent. Och tre fjärdedelar av ungdomarna, eller många unga får man väl säga, använder Facebook dagligen. Medans det är inte så att Facebook minskar. Alltså, det är inte så att de yngsta lämnar Facebook. Det är däremot så att de yngsta, de som går på högstadiet, inte har börjat med Facebook. Så det är inte så mycket nyrekrytering här i den yngsta gruppen. Sen så ser det ut som med alla andra, nästan alla andra av mina staplar. att Ju äldre de blir desto lägre användning. Men du får ändå tänka att nästan hälften av de som är över 76 år och använder internet använder också Facebook. Och en fjärdedel då gör det dagligen. Så det är stort stort och stort, men det, det förekommer definitivt i alla åldersgrupper. Nytt för undersökning är att vi frågar vad man gör på Facebook. Och då, av Facebook-användarna så är det 81 procent som använder Messenger. Det är därför det blir 62 procent av Internetanvändarna. Men det vanligaste att använda Facebook till är Messenger. Och sen är det också vanligt bland Facebook-användarna, det är 63 procent, som deltar i olika sorters grupper på Facebook. Det är lite drygt hälften, 53 procent, som tar del av nyheter på Facebook. Sen är det lite förvånande kanske. Hälften av Facebookanvändarna är det som skriver egna inlägg eller delar andras inlägg. Och nästan hälften som lägger upp bilder på Facebook. Sen kan man skapa event ju. Ja. Alltså de är inte på Facebook men man hanterar dem på Facebook. Jag tror även internetdagen är ett Facebook-event va? Ja. Det är 40 procent som deltar i det. Och det är... 20 procent, alltså hälften av de som deltar som också själva skapar event ibland. Sen var det någon fråga här om att få, få, få får via Facebook vad det var det Ja, det är inte så stort som man, man kanske trodde. Det är 11 procent som spelar spel via Facebook. Och det var ju det där man kunde ju hjälpas upp på nivåer i Candy Crush och köpa kossor i Hay hey och vad det var. Men det är 11 procent som gör. Men som jag sa och poängterar. En majoritet av Facebook-användarna skriver aldrig egna inlägg. är inte själva aktiva med att bidra med innehåll där. Och sen hade vi också det här att det är hälften som delar andras inlägg. Och vi såg i Svenskarna och internet också det här med källkritik att de unga är ju mer, tror ju, är mer kritiska till innehållet än vad de äldre är. Och, här ser vi över olika åldrar. Det är rosa är vilka som skriver egna inlägg. Det är vanligast här runt 30 50 års ålder. Att lägga upp egna bilder följer ungefär den rosa, fast det är lite lägre. Men sen den lila då, det är ju dela andras inlägg. Och någonstans här vid 55-årsåldern så börjar det bli att man mer delar andras inlägg än att man skriver sina egna. Och jag vet inte om ni själva också har lite bekanta som delar allt möjligt och omöjligt i den här åldersgruppen. De tror de kan vinna husvagnar bara genom att gilla att dela nåt. Ja. Nästa sociala medium i storleksordning här i Sverige det är ju Instagram. Drygt hälften av svenska internetanvändare använder Instagram. Här representerar staplarna de lila förra året. Och de... Rosa är i år. och då kan ni se att ni Ökningen av Instagramanvändare är nästan 10 procentenheter i väldigt många åldersgrupper, alltså de, de äldre. Det var ju redan fullt här bland ungdomarna. Men sen så har du nästan 10 procentenheter. här bland de äldre då så är det ju en fördubbling i Instagram-användande. Så de flesta behöver väl få ett vackrare liv som de kan visa upp eller vad det nu var ni sa. Mm. Den ny, yngsta av våra sociala medier är ju Snapchat. Vi började mäta det för två år sedan då. eller tre eller hur man nu räknar. 2015 i alla fall, då var det var femte svensk som använde Snapchat. Förra gången var det var fjärde och nu är det var tredje. Då. Alltså 33 procent av svenska internetanvändare använder Snapchat. Och det är ju rätt så skev fördelning i åldersgrupperna Därför För bland de yngsta grupperna, nu hade jag inte med 12 till 15-åringarna här, men, men där är det uppåt 90 som använder Snapchat, 90-95 Så där kan man säga att det redan är fullt i de åldersgrupperna. Men ökningen i år ser vi ändå här bland nästa dag. Om det är 25-åringarna som har blivit 26 år eller om det är så att 30-åringarna också börjar använda Snapchat och 40-åringarna med. Och även det dagliga här så går det i alla fall uppåt. Ett socialt medium som jäckade oss förra året var ju Twitter. För det man kan se med Twitter här är att de senaste fem åren, eller något sånt där, 2013 till nu, så är det ju en 6 som dagligen är på Twitter. Då räknar man kanske inte med just idag, för idag är väl ännu fler här. Och varje vecka så var det ytterligare 5 då, och varje månad är det 13 Så totalt 14 av internetanvändarna använder Twitter regelbundet, får man väl säga, om man gör det varje månad. Och så har det varit i fem års, fem års tid. Medan förra året så såg vi att de som säger att de använde Twitter någon gång, alltså mer sällan än varje månad, hade sjunkit. Så totalt var det 18 procent som använde Twitter. Så det var första gången vi såg en nedgång i någon form av socialt medium. Och så sen kommer siffrorna i år och så har det ploppat upp till 25 procent. Och då kan man ju fundera lite på vad det beror på. Och så är det jättelätt att säga att det är Trump-effekt. Så, eller så kan det vara som en klok kollega till mig sa, att ja, men när man googlar då hamnar man ju på Twitter ibland. Om man googlar om något så kommer man in där. Så så kanske det är. Jag har ingen riktigt bra förklaring om Twitter har gått upp eller ner. Om vi inte hade haft med 18 förra året så hade det varit en snygg sån där backe uppåt. Så vi får väl se nästa år då hur det står till med Twitter. Men så är det. Som det ser ut nu så är det var fjärde svensk. Internetanvändare i alla fall, som använder Twitter någon gång. Och tittar man på det i olika åldrar och kön här bland de yngre så är det ju vanligt bland de yngre männen eh, att finnas på Twitter. Och även kvinnorna, alltså 16 till 25-åringarna, 15 procent är dagliga twittrare. Och någonstans nästan uppåt hälften använder i alla fall Twitter. Och sen sjunker det med stigande ålder då. Men det är ju ändå... Mer, oftast mer män än kvinnor som finns på Twitter. Ett annat socialt medium som vi har nämnt är Linkedin, och det ökar ju rätt så långsamt. Det var ju så för, för två år sedan så var Snapchat, Twitter och Linkedin lika stort med ungefär 20 Nu är Snapchat upp i 33 Linkedin i 30 och Twitter då 25 som använder. Det är inte alls speciellt många som använder Linkedin varje dag. Det är en par, 3% procent som gör det. Men som sagt var, 30 Och här är också skillnad i kön och åldrar. Naturligtvis bransch också. Vi i it och telekombranschen, där är i alla fall två tredjedelar som är på Linkedin. Men det är faktiskt en tredjedel som inte är på Linkedin i it och telekombranschen. Det kan man också tänka lite... Ja, så är det. Och <laughs> för om ni tänker annars, hotell och restaurangbranschen, där är 8 av vården 13. De finns knappt på Linkedin. Det är, inte, det är inte där, de använder överhuvudtaget inte internet speciellt mycket i sitt arbete i de här branscherna. Och sen när det kommer till kön så är det ju de yngre männen runt 30 här. Där hälften av alla män runt 30 eller mellan 25 och 45 är på Linkedin. Det är 40 procent av kvinnorna. Så över, överhuvudtaget så är det mer män än kvinnor där. Sen frågade vi om lite andra plattformar också. Och en där det skiljer mycket i, mellan könen får man säga är Reddit. Där är ju hälften av alla unga män eh, använder Reddit någon gång. Eh, det är 14 procent av kvin kvinnorna bland de yngsta där. Medan eh, det är 40 procent av kvinnorna som är på Pinterest. Eh, och det är bara 12 procent av männen. Så på det stora hela så är det, summerar jag ihop här, de sociala medierna som jag hade med, eller de, de jag hade med där i kapitlet. Det vanligaste är ju att använda Facebook. Det är ju 74 som gör det. Och att använda Facebook Messenger omräknat till internetanvändare så är det 62 procent som är där. Sen har vi med, tog vi med Skype här ibland kommunikationsgrejerna och det är 55 procent som någon gång använder Skype. Skype är inte så vanligt att använda dagligen och Skype är ju såklart lite vanligt bland unga killar. Jag skulle tro att de gamar medan de skypar. Sen är ju också Skype, är ju, vilket är helt självklart, mycket mer, större andel utlandsfödda som använder Skype än svenskfödda. Så där ser man ju den skillnaden. Sen var det hälften då som använder Instagram. Det var en tredjedel som har Snapchat, LinkedIn är också en tredjedel nästan. Sen då telefonen där är Whatsapp. Det var 29 som använde Whatsapp. Det är också flest yngre som gör det. Twitter med 25 Pinterest 17 Reddit spritt över alla så blev det 11 och sen var det Kik som 9 använde. Jag tänkte ta en liten kortis här också om rörlig bild även om man kanske inte tycker att det är en social media, men det spelar lite roll ändå för Youtube har vi med här. 86 av internetanvändarna använder Youtube någon gång. Lite drygt en fjärdedel, 25 gör det dagligen. Att titta på film och video är ungefär lika många men inte riktigt lika många och där kan man ha lite så här i check. Då finns det alltså de som använder Youtube som inte riktigt tycker att de tittar på film och video och det är väl att de, de korta Youtube-klippen är inte samma sak som att sätta sig med popcorn och titta på, att starta en film liksom. Tv-kanalernas playtjänst är ju ungefär i samma härad. Det är 77 procent som någon gång tittar på det. Däremot är det absolut ingenting som är vanligt att göra dagligen. Det är 9 procent som gör det dagligen. Netflix och att betala för att titta på film, det är 46 procent som gör det och 13 procent dagligen. Så det är alltså nästan hälften av svenska internetanvändare betalar för att titta på innehåll, alltså filminnehåll. Det intressanta med Youtube i år är ju att det är så himla stort i nästan alla åldersgrupper. I de två yngsta åldersgrupperna vi har här så är det alla, alla som var med i undersökningen, säger att de använder Youtube. Och sen sjunker det lite men ända upp här innan vi går i pension så är det ju minst 80% procent i varje åldersgrupp som använder Youtube någon gång. Sen är det lite färre, det är egentligen där det, där det finns lite, det är först uppe i bland 76-plussingarna, alltså de som är mycket äldre, äldre får vi väl säga. Där är det 37 som tittar på Youtube någon gång. Har jag slutat höra sig i mikrofonen eller bara som inte hör mig själv? Hoppla. Eh, och här gör jag en liten jämförelse då mellan Youtube och tv-kanalernas playtjänster. Nu förvirrar jag mig med siffrorna här, nu är det varje vecka tittar här, varje vecka. Men bland de yngsta då? Högstadieungarna, så är det så gott som alla, 99 som varje vecka, tittar på Youtube. Det är faktiskt 86 som gör det varje dag. Och det är 40 som tittar på tv-kanalernas playtjänster. Sen är det ju lite lägre för varje ålder. Men det intressanta är att man får nästan komma upp i 50-årsåldern innan det är större andel som tittar på tv-kanalernas playtjänster under en vecka än vad det är som tittar på Youtube. Så Så pass stort är Youtube. Och Vi frågade även här vad folk gör på Youtube. Och nu redovisar det bara i klump, alla så är Det ju det vanligaste det är ju att titta på någon form av underhållsfilm eller instruktionsfilm. Det är 29 procent som prenumererar på en Youtube-kanal det Här är det väldigt skevt mellan åldrar. De yngre så är det ju nästan alla som prenumererar på en kanal. Och Uppåt min ålder vet man knappt ens hur man gör när man prenumererar. Men jag frågade min 16-åring där hemma liksom, hur många kanaler prenumererar du på? Då stod det 145. Och så undrar jag, är det varje vecka de kommer med någonting? Då, nej, det är nästan dagligen. Man liksom, 145 om man ska titta en halv minut på varje, det är ju... Han hinner inte mycket annat. Sen är det lite fusk och fråga och 24 procent som tittar på kursmaterial när man frågar alla. Bland studenter så var det väl 40 procent tror jag. Sport det förvånar mig, men det var bara 19 som tittade på sport på Youtube. Och sen Det som är lite, lite konstigt här det är att det är 6 som lägger upp egna filmer på Youtube. På Facebook var det i alla fall hälften som bidrog med eget material, men på Youtube så är det alltså 6 Och I de, ålders, de yngsta åldersgrupperna, de som tittar så himla mycket på Youtube, där är det ungefär 12 som, som bidrar själva. Så det är inte så mycket det heller. Så då, Ibland så undrar de så här när jag pratar om sociala medier. Varför pratar du inte om Youtube. Nej, jag har lagt det i filmkapitlet. Men sen och andra sidan. hur socialt är Youtube egentligen? Liksom är det mest kanske en visa kanal och inte så mycket en diskussion? Och, och lägga upp sitt egna. Ja, så kan man. Hopp! Vad kommer härnäst, då, tror ni? Det vi har sett i år är ju Musical. Där bland de unga flickorna. De som, är med, de som går på en mellanstadiet, 11 till 13 åringarna, 77 procent använder den här appen Musically. Och då är det de här, jag tror de heter Lisa och... Lisa och Lena, <gör> Som gör rörelser och sånt till kända... Jag använder ju inte själv. Men det är väl musikstycken och ibland släpps de väl först på Musically nästan för att få till det. Så det här är i alla fall någonting som som händer härnäst. Sen har vi fått, vi delar ju med oss av vår data då på den här www.svenskarnaochinternet.se. Där finns så ni kan ladda ner även en Excel-tabell med um, data. Och då så är det en, kartina.se som ska ha cred för de här illustrationerna. Han tog vår data och har illustrerat per ålder då. Och då är det, uh, Undrar om det blev suddigt. Det, blir hyfsat okay, väl? det mörka är ju de som använder det varje dag. Och Det ljusare upp till det när man lägger till de som använder det någon gång. Och då kan man se Bland de yngsta Så är det ju mycket Youtube-tittande. Sen är det Snapchat, och det lila är Instagram, som är stort. Och I nästa åldersgrupp får jag väl göra så där. Då börjar Facebook dyka upp som den största, förutom Youtube. Och Sen är det också stort att använda Snapchat, och Instagram och även Skype. I nästa åldersgrupp, där vi har 25-45 då började det se ut med Facebook på toppen. Sen kom Instagram, och sen sjunker de lite neråt. Och I nästa så är det också Facebook, Instagram och sen kommer LinkedIn. Och Uppåt 50-årsåldern blir det ännu mer tydligt då, att det är Facebook, Instagram LinkedIn. Och nu ska vi se. Här, det är först när jag kommer till 76-plussingarna alltså, som Facebook är högre än Youtube. Som vad de använder. Nu är ju alla staplar lägre men det är ju samma, ungefär samma förhållande på dem då. Även för de andra. Så det var väl det jag tänkte säga. Och här är då mina kontaktuppgifter om ni har några frågor och så. Ja. Ska jag dra det här och stoppa i den andra? Niklas läser. Du kan med... Men... En av de stora frågorna som man har när man läser undersökningen är ju någon gång. Ja. Kan, du, kan du ge oss en drive-through på den? Det är, för det blir, det är så lätt det är när man säger Se hur så många är på. Kolla vad många som är på sociala medier. Och säger, ja, men vad betyder någon gång då? Så man säger, eh, ja. Mm. Nästan alla frågor som, som har med, med användning att göra så frågar vi hur ofta använder du? Ja, då. Så raddar man upp Facebook, Youtube och, och lite sånt. Och då kan man svara flera gånger om dagen, dagligen, varje vecka, varje månad, någon gång eller aldrig. Och det, När jag pratar om dagligen så har jag slagit ihop flera gånger dagligen och dagligen. Mm. Och när jag pratar om någon gång, i, i vissa sammanhang, då är det alltså de som överhuvudtaget använder, har svarat någonting som inte är aldrig. En någon gång. Och sen när jag ibland svarar med olika frekvens, månad och så, då är det ju de som har det mer sällan än varje månad. Och sen tror jag, som till exempel här på Twitter, då, att det är någon gångarna som inte riktigt vet. de känner... Alltså, allt är ju en självskattning. Men jag tror att de som använder någonting vet om att de använder det. Och det är de som gör det varje månad. Så ska man verkligen se vilka som verkligen är de riktiga användarna så tror jag egentligen att man ska titta på månadssiffrorna. Och det gör ju väldigt många av... Alltså när man tittar på mm. Facebook och Twitter så räknar de ju monthly active users. Mm. Om, om ni läser mina texter så ser ni DAO och Mao och så folk klerar sig i huvudet. Men det är ju liksom deras sätt... Så, så det är ju en viktig del att tänka. Men, men bra att få liksom den här, för det är ju en sån sak. När du ser de här siffrorna, ja, men du har varit boss för, för undersökningen väldigt länge eh, och du har varit med <laughs> en, mm. hela tiden. Och, och så, vad, vad tänker du? Vad, vad är sociala medier idag? Utvecklas det lika snabbt eller ser vi liksom att det börjar nå mainstream? Det man ser i alla fall på Facebook är väl snarare att det har blivit en infrastruktur, alltså man, även som det här att eh, gymnasieungarna börjar komma. Där för varenda, I alla fall i Uppsala varenda studentskiva är ju ett Facebook-evenemang. Jag tror att på gymnasieskolorna i Uppsala har sin plats på Facebook. Och själv så har jag ju, om jag tittar på min egen Facebook-användning så släktforskar jag och då får man jättemycket hjälp i den där gruppen. Sen var det så himla gulligt, jag såg ett tweet här om någon som satt och när vid bordet bredvid på restaurangen där mormon, 86 år, berättade att hon hade träffat sin, sin senaste pojkvän i en, i en Facebook-grupp för pelagoner. <här> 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 ja, och det är ju det är också där, ja, det är mycket, så det har ju blivit mer än Facebook har ju blivit som en, någon slags infrastruktur som man måste ha vad som man vill eller inte. Det som jag tycker är intressant om man tittar på siffrorna är just de här två ytterligheterna att Youtube ökar hela tiden, och det är det sociala mediet eller den plattform man tillbringar mest tid. Du sa det själv, det är inte så där jättesocialt. Å andra sidan så ökar också de direktmeddelande chattarna. Messenger, Whatsapp och Kik och de här. Att Det finns liksom två ytterligheter. Att vi vill ändå inte vara så transparent öppna idag som vi kanske var förut just när det mm. gäller dialogen. Och Det tycker jag att vi har märkt under de här åren att det har blivit mycket, mycket mer, kanske privatare rum än vad det har blivit öppet, samtidigt mm. som vi då kanske också delar lite mindre. Mm. Sen jag, det var 2013 jag var med första gången och då har jag ju sett mobilen slå igenom också. Mm. 2010 så fanns det ju knappt. Och sen, så det är att man bär med sig och att det är så lätt och ta ett kort och dela det på Instagram och så där. Att det är det som gör det istället än att gå hem och mecka, ladda in det i datorn och ladda upp och skriva och ha jag, jag tror mobilen har spelat mycket roll också. Och det är ju en mm. viktig sak som, som att tänka på när man väl ska börja jobba med sociala medier. Att, att ja, men det är mobilen som är den, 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 den väldigt viktig, Därför det, det visade ju de andra siffrorna mm. alltså i hela just mobilanvändningen. Att, det är ju i princip alla ja. använder mobilen till internet. Liksom. Ja. Tack så hemskt mycket. Mm, man tack. mejlar dig frågor om det är mer liksom in, ingående. Mm. Eh, läs hela rapporten är mitt förslag. Läs den en gång till, för det kan man behöva. Och om man vill då, det är fantastiskt att få alla siffrorna och faktiskt kunna labba lite med dem. Mm. Det är väldigt kul. Mm. Tack snälla för att du kom. Mm. Ja, tack